Ja, då var det dags igen att gå igenom en teori. Den här gången så är det marxismen vi ska gå igenom. Och som ni märker av bilden så handlar det om att staten ska ha en total kontroll över ekonomin. Ja, vad finns det för bakgrund till teorin då? Jo, det var ju nämligen så att Adam Smiths idéer om marknadsekonomi slog igenom väldigt, väldigt stort. Framförallt i början på 1800-talet och samband med industriella revolutionen. Så under den tidiga industrialismen så var Adam Smiths teorier det som gällde. Och det här gynnar ju framförallt fabrikörerna och även till viss del de fria entreprenörerna. För helt plötsligt så fick ju de tillverka vad de ville till den kostnad de ville ha. Och den fria konkurrensen gjorde också att man kunde tvinga ner villkoren för arbetarna. Och utbud och efterfrågan styrde ekonomin. Staten hade en mycket liten roll utan såg ganska glatt på att det växte fram. De såg också möjligheten till att få vissa skatteintäkter. Det här ledde ju till att det var arbetare, framförallt i England under början av industrialiseringen, så var det ett väldigt hårt liv med mycket tuffa villkor. Arbetsdagarna var upp till 14 timmar långa. Om man var barn så var de kanske 10 timmar långa. Så fruktansvärt hårt liv utan något som helst skyddsnät för arbetarna. Så det var riktigt tufft. Och det här ledde ju också till en kritik mot industrisamhället som man då såg det. Allt eftersom så började folk uppmärksamma att arbetarna hade det fruktansvärt illa. Det var enormt mycket fattigdom och elände. Det märkte också de rika i samhället. Därav att socialliberalismen växte fram. Från den rena liberalismen så insåg man att vi måste faktiskt ta hand om de som inte klarar sig själva och som slogs ut i den tuffa industrialiseringsvågen som kom. Även arbetarna började protestera mot vad de tycker var en ojämn fördelning av vinsterna. Det vill säga, de tycker inte att det är okej att de som producerar och tillverkar får så liten del av pengarna, medan de som i arbetarnas ögon inte gör någonting, det vill säga äger fabriken, kammar hem storkovan. Och det här gör ju också att man ifrågasätter om marknadsekonomi är det enda system som kan funka, den enda ekonomiska politiken som kan fungera. Och man börjar se efter om man kan fördela om och tänka om kring hur ekonomin fungerar. Och en av de främsta tänkarna kring det här var ju då Karl Marx, som vi ser på bilden. Han var tysk filosof och författare. Han skrev två böcker som har haft stor inverkan på den ekonomiska politiken och den ekonomiska teorin efter dess. Det kommunistiska manifestet var ett beställningsjobb till ett kommunistiskt parti och sen Kapitalet som han skrev med hans syn på ekonomin. Och han beskriver att han ser historien som en kamp mellan klasser för att sluta det klasslösa samhället. Det här brukar kallas för en materialistisk historiesyn, alltså att människans utveckling drivs framåt av kampen mellan klasser. Att i grundtillståndet så har alla lika mycket. Men allt eftersom historien utvecklar sig så kommer klyftan mellan de som har och de som inte har, det vill säga de som äger något och de som inte äger något, att öka. Och när klyftan mellan de som har och inte har är tillräckligt stor, då sker det en revolution där folket gör uppror och tar tillbaks makten. Och så börjar vi om igen. Och så kommer ett ny process där klyftan sakta men säkert ökar. Och när den blir tillräckligt stor, så när folket inte står ut längre, så gör de en ny revolution och så minskar gapet igen. Och det här kommer att hålla på fram tills man gör den socialistiska revolutionen. Och därefter kommer då det klasslösa samhället där det inte finns några olika samhällsklasser, utan alla tillhör samma samhällsklass. Och alla är lika mycket värda och alla har i teorin lika mycket kapital, lika mycket pengar. Ja, vad är då grunderna i teorin? Jo, Marx kritiserar då industrisamhället och menar att arbetarna blir då utsugna av kapitalisterna, i det här fallet då direktörer och fabriksägarna. Och att kapitalisterna suger ut mervärdet i produktionen.
Och med mervärde så menar Marx alltså det värde som kapitalismen tar utan att den har gjort något arbete. Helt enkelt att skillnaden mellan arbetskostnad och försäljningspris, där blir ju den rena vinsten. Och den tar då kapitalisten utan att ha faktiskt utgjort någon del av produktionen. Och det är viktigt att komma ihåg att på den här tiden så är det just produktionen och själva arbetet som är det som värderas. Marx menar att det enda som en arbetare kan göra, han kallar dem för proletärer, det är att sälja sin arbetskraft. Det är det enda vara man har att sälja. Och då skulle egentligen då tanken vara att man betalar för arbetskraften. Men varje krona som man betalar som är mer än arbetskraften, vi säger att en stol kostar i arbetskraft, alltså i lön och så, kostar 10 kronor att göra. Varje krona över 10 kronor som den kostar, och säger att den kostar 15, ja då är det 5 kronor i mervärde som kapitalisten enligt Marx synsätt då, roffar åt sig utan att ha förtjänat den. För hen har ju inte jobbat för det. Marx menar också att arbetarna ska ta makten över produktionen, återigen. Det är de som jobbar, det är de som producerar som ska ha makten över produktionen. Det är inte de som inte är arbetare, utan det ska vara arbetarna som äger. Och det är det som Marx är kritisk till, att de som i hans ögon då inte arbetar får så mycket makt. Han anser att industrierna är omänskliga, att människovärdet har då ersatts med marknadsvärde. Och arbetarna blir då alienerade från produktionen. Alienerad, ja, det är att man känner sig som en främling till det man har tillverkat. Om man ska ta någon parallell så är det väl så att de flesta har ju någon gång gjort någonting i slöjden eller liknande. Och då känns det ju har man en stolthet över det man själv har producerat. Det har inte att göra med om man tycker att den är snygg eller bra, men det är en viss stolthet över att det här jag själv gjort, jämfört med någonting jag köper färdigt eller som jag bara en liten del av. En annan parallell skulle kunna vara, det är en viss stolthet över att göra sin egen pizza jämfört med att köpa den från pizzerian. Visst, det är kanske godare från pizzerian, men det är inte samma känsla. Det är inte jag som har gjort det. Jag känner inte stolthet över det. Och det är det Marx menar, att om jag gör en hel stol så blir jag ju stolt över den stolen. Jag känner någon slags, ja men det är jag som har gjort den, jämfört med att jag gör en liten pinne som kommer användas för att limma ihop två delar av stolen. Då känner inte jag någon delaktighet i stolen när den är färdig. Det är inte jag som har gjort den. Ett annat exempel kan vara om jag jobbar på en bilfabrik, på Volvo eller Saab. Om jag står och sätter i bilstolarna så känner inte jag sen när jag är färdig att ja, men det här är min bil. Och det är det som Marx menar, att man är alienerad. Man känner ingen stolthet. Han hade en devis som var av var och en efter förmåga, åt var och en efter behov. Grovt sett, vi samarbetar och skapar det vi behöver tillsammans. Mat, vatten, boende, och sen så delar vi ut allt eftersom vi behöver det. Lite grann som om vi skulle hamna, en grupp med människor skulle hamna på en öde ö. Så för att överleva så behöver vi samarbeta och vi delar med oss av det vi har hittat. De som fiskar fisk delar gemensamt på all fisk. De som letar vatten delar gemensamt på allt vatten. Och de som bygger hus till allihop. Och det är det som är grundtanken då i marxismens ekonomiska bitar. Så alla ska ge så mycket de kan och så sen ska man få det man behöver. Och det här leder till en tanke att arbetarna inte då får betalt i pengar utan snarare i varor och tjänster. Att man helt enkelt har en slags bytesekonomi. Det här håller ju inte i längden med tanke på att man behöver ju faktiskt arbeta eller behöver faktiskt handla även med andra länder i form av export och import. Och då behövs ju pengarna. Så det är bara delvis sant. Marx menar att arbetarna ska ha sin lojalitet gentemot varandra och inte mot nationen. Alltså direkt vi är lojala mot varandra i arbetarklassen så kommer klassmotsättningen att försvinna i klasslösa samhället och alla tillhör samma klass.
Så istället för att vara lojal mot nationen, som Marx då ser, utnyttjar arbetarna till exempel som soldater i krig och så vidare. Där blir de bara utnyttjade på grund av sin lojalitet mot nationen. Och enligt teorin ska också då arbetslöshet och ekonomiska kriser försvinna eftersom staten då tar det fulla ansvaret för ekonomin. Och det här innebär ju att staten då kommer att fördela om pengarna så att de hamnar på rätt ställe. Vi kan flytta arbetare och arbetslösa till de sektorer där det behövs och då försvinner arbetslösheten. Och det här blir också att man i praktiken skapade planekonomin utifrån Marx idéer. Staten äger och driver alla företag och det här ska då leda till att sociala och ekonomiska orättvisor försvinner. Och det var ju då grunderna i själva teorin, att vi helt enkelt bär bördan tillsammans och ingen får mer än någon annan. Och för att förstå teorin så ska man nästan se samhället på det här sättet. Det blir lite lättare då att man tittar på det kapitalistiska systemet. Längst ner har vi arbetarna som ni ser då är, det står we work for all, we feed all. De sliter hårt och det ligger ett litet barn, ser ut att vara längst nere till höger och där står we feed all, som har dött av troligtvis svält och undernäring. Och de bär upp hela samhället på sina axlar genom sitt arbete. Ett steg upp så sitter då den så kallade borgarklassen, som då skulle kunna symboliseras i form av direktör och kapitalisterna. Där det står we eat for you, alltså det är vi som äter upp den mat ni producerar. Ytterligare ett steg upp så har vi militären. We shoot at you. Och på den tiden, i början på 1900-talet, så var det här inte helt ovanligt. Alltså att militären sattes in mot strejker. I Sverige till exempel så har vi flera exempel att militären sattes in mot strejkande arbetare. Vi har hungerkravallerna i Haga i Göteborg 1917. Där man red ut och enligt uppgift då högg ihjäl minst en individ med sablar där man red efter dem i trånga gator i Haga. Vi har då den värsta händelsen i svensk inrikeshistoria när det gäller militär och demonstranter. Det är skotten i Ådalen 1931 där militären skjuter ihjäl demonstranter för att de demonstrerade för bättre löner och bättre villkor. Och ett steg ovanför det har vi då prästerna där det står we fool you. Helt enkelt det Marx och även andra socialister menar att religionen var ett opium för folket. Att religionen intalar arbetarna att ni får det bättre i nästa liv. Alltså efter döden i livet efter detta. Medan Marx och de andra sa att vi vill inte ha det bättre sen. Vi vill ha det bättre nu. Och de menar att religionen tvingar eller lurar arbetarna att vara nöjda med sitt liv nu istället för att protestera. Och längst upp har vi då kungamakten och adeln. We rule you, alltså vi styr över er. Och längst upp har vi då pengarna som då är drömmen för alla, högst upp, det mest eftersträvansvärda. Så ur den här samhällssynen, att man ser på samhällssynen, och det är ju den här som teorin har vuxit fram. Ja, vad teorin för styrka då? Jo, den vill ju fördela inkomsterna jämnt i samhället och ser det som ett problem att de är ojämnt fördelade, att vissa är väldigt, väldigt rika och vissa är väldigt, väldigt fattiga. Den vill minska sociala och ekonomiska klyftor i samhället genom att fördela om från de rika till de fattiga kan man säga. De vill att arbetarna ska få makten över sitt eget arbete och inte vara utelämnade till andras villkor, andras krav, utan att de själva ska bestämma över sitt eget arbete. Och de vill utrota fattigdomen genom att alla ska få arbete. Det är alltså teorins styrkor på så att de vill minska klyftorna och att alla ska få det, få en dräglig livstillvaro och utrota fattigdomen framförallt. Teorin har ju också en hel del svagheter. I och med att staten har total kontroll över produktionen som vi pratade om tidigare så leder det till obefintlig konkurrens. Det vill säga det finns ingen att konkurrera med. Staten har ju redan bestämt vilka två eller tre fabriker till exempel som ska göra spik. Och då jag får ett bud från staten i planekonomin att du ska tillverka så här många
lådor och spik. Så gör jag det. Jag vet att jag behöver inte anstränga mig. För jag får ändå sålt varan i förväg. Jag behöver inte anstränga mig för att göra den lite bättre och så vidare. Teorin fokuserar också på utbud, så att behovet är det viktiga. Efterfrågan är inte intressant. Vilket gör det också lite problematiskt för att man vet inte. Eftersom man struntar i efterfrågan så är det svårt att få ett utbud som är lagom stort. Hur många behövs vi egentligen? Och vi återkommer till det. Det är väldigt, väldigt svårt att bestämma pris i förväg, vilket man gjorde då i planekonomin. För om man sätter priset på en för låg nivå så tar ju varorna slut för fort för alla ser till att köpa. Och det här hänger ju ihop med att om man sätter varorna på, eller priset på en för hög nivå, så är det ingen som har råd att köpa varorna. Alltså lär sig befolkningen väldigt snabbt att om du har råd att köpa, se till att köpa. Så kan du sedan byta den mot andra varor. Och det här hänger ihop med att man har planerat i förväg. Och det leder ju också till missar i utbudet eftersom man inte tar hänsyn till förändringarna i behoven. Så det är, både på, det är på två sätt som man missbedömer utbudets storlek. Dels genom att priserna inte stämmer ihop med utbud efterfrågans behovet. Och att man helt enkelt har struntat eller missat hur stor efterfrågan är. Trots att efterfrågan inte är intressant enligt teorin så finns det ju fortfarande där. Och det är den som styr vad folket vill ha. Och det är svårt att planera. Eftersom man inte riktigt har koll på det här. Teorin bygger på att man lever i en diktatur. Eftersom staten ska ha all makt över ekonomin. Och staten ska till exempel då kunna flytta om stora arbetargrupper från en sektor till en annan. Och i en demokrati skulle det vara väldigt, väldigt svårt att få människor att flytta så snabbt från en stad till en annan till exempel. Det skulle leda till massiva protester. Men i en diktatur så fungerar det här mycket, mycket lättare. Och till sist av svagheterna så tar det här, precis som jag sa i första punkten, det tar ju bort individens drivkraft att utveckla sin vara och tjänst. Eftersom jag som producent, jag kan inte tjäna någonting på att höja kvaliteten. Jag får ju sålt lika mycket, jag har ju beställning på lika många. Även om jag gör den bättre så får jag inte jag fler nästa år. Det enda som händer är om jag har nått det produktionsmål jag fick, alltså den beställning jag fick. Om jag uppnår den för tidigt på året så kommer jag däremot nästa år få ett större, högre produktionsmål. Med kanske samma förutsättningar, vilket gör att jag kanske inte når dem. Det här leder ju till att man i planekonomin ganska ofta försökte lägga sig så nära produktionsmålet som möjligt. Att man helt enkelt inte jobbade så hårt man kunde för man visste att man ändå nådde produktionsmålen. Bara man nådde produktionsmålet på de här 2000 lådorna spik så var han nöjd. Det spelar ingen roll vilken kvalitet eller vad priset var. Det var ju en beställning i förväg. Och den här teorin har ju ett antal konsekvenser också. Vi har ju sett då både positiva och negativa. De positiva konsekvenserna var att många ekonomiska skillnader minskade i planekonomin. Tyvärr genom att alla fick en ganska låg inkomstnivå. Det vill säga när alla har samma lön så läggs det på en ganska låg nivå för att alla ska kunna ha den. Och i och med att alla ska ha ett arbete. Vi ska ha råd att ge alla en lön. Så till exempel i Sovjetunionen så hade ju de flesta yrken en väldigt likvärdig lön oavsett utbildning eller kompetensnivå och så vidare. En läkare hade samma lön som en städare till exempel. Arbetslösheten är i princip borta. Alltså alla har ett arbete men staten fick ju i princip hitta på jobb för att fylla ut det. Det var inte så att det fanns jobb åt alla i ekonomin utan staten helt enkelt anställde dem. Och om man är kritisk till det här så kan man ju ändå göra en fundering till exempel till Sverige. Hur vi gör med de som är arbetslösa eller som inte kan försörja sig själva här. Jo, då får ju de försörjningsstöd. Och det skulle i teorin kunna vara att staten faktiskt ger dem lön. Alltså anställer dem utan att ha en tydlig motprestation. Det finns en del politiker som tycker att man ska ha en motprestation. Till exempel att om du får försörjningsstöd så ska du faktiskt gå och plocka skräp ett antal timmar om dagen. För då får vi någonting för
ditt försörjningsstöd, alltså du får jobba för pengarna. Och det är ju egentligen samma idé att staten anställer alla som vi har nu med försörjningsstöd. Man måste ha pengar för att överleva. Vi vill inte låta någon falla igenom i total fattigdom. Konsekvenserna var ju som vi tidigare nämnt ofta varubrist då planen och verkligheten inte stämde ihop. Det kunde bli missväxt, det kunde bli fler födda barn, klimatet kunde ändras, det kunde vara en kall vinter eller en varm sommar och sådana saker. Vilket gjorde att om jag planerat att vi ska få så här många ton vete och det blir missväxt så blev det, eller en jätteblöt sommar, så stämde ju inte det överens. Alltså planen och verkligheten inte stämde överens, vilket gjorde att det ledde till varubrist. Min frihet som individ, både som konsument och producent, är ju nästan borta. Det vill säga, jag får inte köpa det jag vill, jag kan ju bara köpa det som finns. Jag kan inte välja själv, utan det är bara staten som bestämmer vad jag får välja mellan. Så min frihet är nästan borta. Som producent så får jag inte tillverka vad jag vill, utan jag tillverkar ju bara det staten beställer av mig. Vi pratar också när efterfrågan inte stämmer överens med utbudet, så får vi en stor svart marknad. Det ledde ju, var ju väldigt vanligt i de här diktaturerna i framförallt Östeuropa, att vill jag ha någonting så fanns det inte i statens butiker, utan jag fick gå på den svarta marknaden, det vill säga den ekonomin som inte finns med i form av skattepengar och finns i form av kvitton. Där kunde jag köpa saker, till exempel genom att man producerade själv, jag odlade mat, eller att någon hade köpt alla de här billiga varorna och sen sålde dem till högre pris till andra på den svarta marknaden. Den låga konkurrensen ledde då till låg kvalitet och höga priser. Framförallt den låga kvaliteten, det var ju det med att vi behövde ju inte anstränga oss och då blir kvaliteten därefter. Är jag ensam, lite grann som att jag är den enda som är målvakt i mitt lag, så kommer jag alltid att få spela. För de har ingen annan målvakt, jag behöver inte anstränga mig, jag behöver inte ens gå på träningen. Utan jag får ändå stå, jag är ändå ensam. Och det här har tyvärr också skapat en väldigt bra matjord för korruption och kriminalitet i samband med den här stora svarta marknaden. Det var väldigt många som helt enkelt livnärde sig som smugglare, någon slags fixare, att det var den här personen jag gick till för att få tag i svåra varor. Och som mot en stor summa pengar kunde köpa eller fixa fram det. Och det är klart att om man står i kö, och det kanske vi har tänkt på, många tycker att det är så jobbigt när man åker utomlands för folk står inte i kö på samma sätt och de tränger sig. Men i Sverige är vi vana att stå i kö för att vi är helt säkra på att vi kommer att få det vi vill ha även när vi kommer fram. Det räcker till alla, och vet jag om att det räcker till alla så står jag kvar i kön. Det är ingen fara. Men om jag är osäker, om det är väldigt osäkert att det finns till alla, så finns ju en drivkraft i att tränga sig i kön och se till så att jag är säker på att jag får. Och kanske ännu hellre försöka muta någon så att jag inte behöver stå i kö. Att jag helt enkelt får komma dit när lastbilen lastar av och därigenom hämta mina varor innan den ens läggs ut i butiken. Så korruption och kriminalitet öppnas ju upp och blir väldigt, väldigt stark eftersom bristen på varor var så stor och man helt enkelt blir tvungen att fixa och trixa sig fram genom olika kontakter för att helt enkelt överleva. Så det var det om marxismen. Vi hörs en annan gång, så hoppas jag att ljudet har hållit tillräckligt hög kvalitet så att ni hör vad jag pratat om. Då säger vi så. Tills nästa gång så hörs vi.